Vi är en av Sveriges största verksamheter. Vi är över 50 000 anställda där huvuduppdraget är sjukvård då. Vi har fem stora sjukhusgrupper. Skulle jag räkna sjukhus tror jag kommer upp i 18, men då är en del väldigt små. Vi har drygt 200 vårdcentraler. Hälften driver vi i egen regi och hälften har vi avtal med privata vårdgivare. Dessutom då så har ju regionen ansvar för kollektivtrafik, kultur, regional utveckling med mera. Så att vi är en väldigt stor arbetsgivare och rätt så divergerande kan vi säga. Kundbild. Om vi pratar med våra medarbetare så känner ju inte de att de har så mycket stöd i digitala stöd, utan det är mycket olika system. Vi har ju optimerat våra medicinsk-tekniska system, men vi har inte haft en helhetsplan. Så vi har många stuprör och de övergripande administrativa systemen som skulle underlätta för våra medarbetare är ju eftersatta. Och där behöver vi ju titta på helheten och på ett sammanhållet vårdsystem. För mig handlar ju det här om uppdraget vi har att se till att befolkningen har tillgång till en god vård så att de också kan ha en god hälsa. Och då är det ju inte IT-systemen i sig, utan vi måste ju börja med vad är det vi vill åstadkomma? Vad driver oss? Hur kan vi leverera den vård och det erbjudande på ett bättre sätt? Och här tror jag att det är otroligt viktigt att medarbetarna känner att det här gör vi för att vi ska leverera en bättre vård. Inte för att vi ska implementera ännu ett nytt system, utan vi håller på och bygger en organisation som ska klara framtidens hälso- och sjukvård. Och jag tror att det handlar väldigt mycket om verksamhetsutveckling, nya arbetssätt och hur stödjer vi då dem med digitala lösningar, inte tvärtom. Har det varit för mycket fokus på den här att det som du säger att införa nya system och för lite på det, vad ska jag säga, att ha med medarbetaren på verksamhetsförändringen, om du är självkritisk och tittar tillbaka? Jag tror så. Många gånger inför vi något nytt och så känns det som att oj, ska jag göra det här också? Istället för att man känner oj, vad bra det här blir. Nu får jag en bättre arbetsmiljö. Nu kan jag arbeta effektivare med patienter. Så jag tror att vi måste jobba med förändringsledning och nya arbetssätt. Annars drar vi inte nytta av digitaliseringens möjligheter om vi inte börjar jobba annorlunda. Då blir det oftast bara ett dyrare arbetssätt. Involvera medarbetarna mer. Att det här handlar om hur ska vi leverera vård på bästa sätt? Hur vill vi jobba? Och inte trycka ut nya system eller försöka hitta nya digitala lösningar innan vi har bestämt hur vi ska jobba. Det här är ju en kulturresa. Det är inte alltid så lätt att byta arbetssätt, men vi måste göra det här i nära samverkan över organisatoriska gränser. Jag hörde Peter prata om äldrevården. Vi behöver göra det här tillsammans. Vi levererar vård från många olika organisationer och titta på hur blir det här bäst för dem vi är till för, våra kunder, våra invånare.